Det här är Kanal Glenn och vi är tillbaka med ojämna mellanrum. Det är som vanligt jag som är Erling, det är du som är Glenn. Idag har vi lyckats lura in oss på pressläktaren här så att vi ska vara här inne idag och visa lite hur det går till. Och vi ska försöka träffa många profiler som vi ska försöka göra intressanta intervjuer med. Naturligtvis blir det även spelare och ledare både från Blåvitt och från Malmö. Så häng med in här idag så får vi se vad som händer. Här kan man få sig innan matchen en liten pressfika. Och då finns det mackor av duglig kvalitet. Matchdelegat står här och gör tummen upp för det i alla fall. Fruktfat, mineralvatten, lite gött kaffe och sådär. Och så ser man att här står ju resten av pressgänget också. Vi har ju Marcus här från Aftonbladet och en av mer representanter. Vi kan prata lite med Marcus kanske, kan vi se vad... Marcus, vill du vara med på Kanal Glenn här? Det kan väl vara. Vad tror du om dagens match? Vilka är favoriter? Favoriter behöver Blåvitt vara kanske. Men ja, Ranegi är med i Malmö och det kan hända vad som helst. Men 1-1 kan vi säga då. Men du, jag hörde att det skulle bli ett utbrott här på läktaren sen. Har du hört det? Ett vulkanutbrott? Ja, det får vi se här. Fan, du snodde mitt skämt där. Ja, det är bra. Nu sitter vi här då och väntar precis på snart skiner Poseidon. Bredvid mig har jag min absoluta favorit, Jan Lind. Och svara ärligt nu, hur är din känsla i kroppen inför dagens match? Känslan i kroppen är ganska god faktiskt. Jag tippar på 2-1 till Blåvitt. Och hur ska Blåvitt göra för att vinna den här matchen då? Man ska nog gå hårt åt Ranege faktiskt, som känns som Malmös största hot faktiskt. De här snabba killarna på kanten, de tar vi bort lätt och sen... sänker Tobbe ett inlägg, stiller, möter med pannan. Mål. Vi är i paus 0-0 med sportchef Håkan Mild. Vad är din analys av första halvlek? Ja, det var en ganska trevlig match stundtals. Lite lågt tempo kanske i varann, men för att vara riktigt nöjd. Men en trevlig match. Vad ska vi göra för att ta det till slut? Jag måste speeda upp lite grann och ha lite större aggressivitet över hela banan. Och vi måste jobba lite tuffare med forwards där också så att vi får upp laget. Du, ni har gått ut nu med att det blir nya tränare till nästa år. Vilka saker tittar ni på när ni väljer en ny tränare nu? Ja, det är... Härligt. Låt det inte störas i koncentrationen. Precis inte. Nej, men vi har ju en klar strategi med IFK. Vi satsar på vår akademi och vi lägger stora pengar där och det ska vi fortsätta med. Så den tränare som kommer, han måste vara medveten om det och vara intresserad av det också och jobba med de frågorna. Alltså, jag vet att du kommer inte säga några kommentarer och så vidare, va? Men de här ryktena kring Mikael Stare och sånt, följer du fansens reaktioner på det på nätet och sådär och hur viktigt är det? Nej, jag följer inte det speciellt väl och den tränare som kommer, han ska ju passa in och som jag sa innan, med de kriterierna som vi vill ha. Och sen vem det blir, det får vi se sen. Men kan du ändå förstå om man nu då skulle välja, det är hypotetiskt, men om man skulle välja någon som är så förknippad med en viss annan klubb då, kan du ändå förstå att det blir viss reaktion? Ja, men det kan jag förstå, absolut. Och vad säger man i så fall om det skulle vara så då? Nej, jag har inga kommentarer till just det mer än den personen som blir våran tränare. Det är den som vi tror passar bäst. Du har plockat in en del nya spelare men det finns en del som undrar över Zlatan Muslimovic. Som ju sägs gå utan vara kontraktlös nu. Som spelade i Blåvitt för 10 år sedan ungefär. Har du någon kontakt där med honom eller så? Jag har aldrig haft med honom. Däremot har jag haft med hans agentfirma jag har haft kontakt med. Så att det finns ett litet intresse då att höra sig för i alla fall? Ja, det finns det alltid med den typen av spelare. Sen så, om de är intresserade eller inte, det är en annan femma. Vad har du fått för svar i så fall på hans intresse och agenterna då? Jag har inte fått några svar. Kommer du fortsätta gräva vidare i det? Ja, vi får väl se det. Det beror på naturligtvis. Hur truppen kommer se ut nästa år och det har med ekonomi och med andra saker att göra. Så. Men vi jobbar på många spår. Okej, vi tackar Håkan Mild och så kommer vi tillbaka med fler intervjuer. Efter matchen med Mattias Ranege 0-0, tycker du att det speglar så som matchen var? Nej, det kan lika väl bli 2-2. Var en svajig match, många lägen. Blåvitt hade en stolpe och mycket farliga inlägg och vi hade ju ett par lägen också. Jag hade ett par lägen.
Du hade ett par lägen. Är du besviken att du inte satte några av dem? Ja, självklart gör det. Jag har gjort så många mål på det sättet. Så det har varit väldigt kul att få avgöra match här. Men det är bara att jobba på. Det kändes bättre idag i alla fall än vad du mot Gävle. Så. Vad är det för känslor för dig annars att spela mot Blåvitt? Nu har jag mött Blåvitt så många gånger så att det blir mer och mer naturligt på något sätt. Vi spelar i samma liga och det är en klubb jag har spelat i och haft många fina minnen. Men det är det förgångna och nu är det Malmö jag spelar. Men samtidigt, varför gick det inte bättre för dig i Blåvitt? För det har ju gått bättre efteråt nu i Häcken och Malmö nu då. Ja, men jag fick väl inte den tiden riktigt som jag kanske hade behövt. Och jag hittade till Häcken som hade lite tålamod med mig och det var väl kanske det jag behövde. Till sist vill jag bara påminna dig om att du faktiskt skyllde mig en grogg sen guldnatten 2007. Så att vi kan ju ta den någon gång här ute på stan. Jag vet inte om du kommer ihåg det, antagligen inte, men jag har bildbevis på det också. Så att, det var lite dimmigt den veckan, så om du säger så. Lycka till framöver då. Efter matchen med Adam Johansson som ju inte kan vara med idag tyvärr. Den här avstängningen, hur ser du på den nu med lite distans till eller vad man ska säga? Nej, jag har väl inte ändrat någon uppfattning om den avstängningen. Jag tycker väl att det är fel. Jag har blivit dömd på någonting som jag inte har sagt. Så jag hoppas väl att min sista chans är nu att jag överklagar en gång till. Och ja, kanske förhoppningsvis får rätt. Tror du att du kommer liksom få rätt nu när du har vittnen på din sida om man säger så? Jag vet inte hur de ser på det, men jag försöker göra allt jag kan i alla fall för att försöka bli frikänd. Du, vi pratade om din framtid för några månader sedan ungefär, men är det helt klart nu att du lämnar Blåvitt efter säsongen? Nej, det är det väl inte. Men ja, vi får se vad som händer. Men vad kan du få för anbud och sådär? Liksom, från vilka länder och vilka klubbar? Vad tänker du själv? Jag har som mål och förhoppning att jag ska få en sportslig utmaning och även ekonomiskt lite bättre. Sen har jag ingen liksom tanke på vad det skulle kunna vara, men vi får se vad som händer framöver. Vad har människan Adam Johansson för mål framöver och efter karriären och sådär? Efter karriären? Ja du. Det är ju ett tag kvar förhoppningsvis. Så jag har inte tänkt sådär jättemycket på det faktiskt, vad jag ska göra då. Men det finns ett liv efter fotbollen också. Lockar det ändå inte lite att liksom vilja vara kvar med den här nysatsningen med ny kamratkod och spelare och allt sånt? Det tycker IFK ser jättebra ut nu framöver tycker jag. Vi har för ett tag sedan fått en ny arena och vi håller på att få en ny kamratkåren och vi har fått in bra nya spelare. Så jag ser jätteljus på framtiden. Okej, men lycka till framöver vad som än händer då. Tack så mycket. Var kommer du ifrån? Ja, det kan man fråga sig. Jag kommer från Bara Ben på Glennesén. Känner du till oss? Nej, men nu inte. Du får berätta. Det är en blogg som skriver om Blåvitt. Och okay. Precis som du så gör vi allting med glimten i ögat. Ja, det är bra. Du, dagens match 0-0. Jag tänkte på det när man kommer som tränare mitt i säsong som du gör. Hur gör man då för att sätta sin prägel på laget så snabbt? Den här kittlar, det såg ut som en kittlar där inne i näsan. Jag hade svårt att fokusera mig på den här frågan. Man försöker att inte överarbeta. Det var en del utav min idé att inte överösa dem med information som gör att de börjar tänka för mycket. Börjar man tänka vänster, höger, fram och tillbaka, vad sa han nu, så kan det innebära att det blir att saker och ting tar för lång tid för spelaren individuellt. Och sen i och med att jag inte haft så många träningar att sätta just prägen så har det varit mer i matchförberedande träningar och också i analys. Men nu när det har varit så otroligt tätt med matcher så har analysen fått lite grann prioriterats bort och just matchförberedande fasen har blivit viktigare. Sen går ni ut i Europa snart också. Hur ser du på dina chanser i den gruppen ni har hamnat? Ja, vi har jättechanser. Det är klart att det är en svår grupp. Vi var på vippen och klarade oss till Champions League. Det hade blivit oss kanske lite övermäktigt även fast det hade varit ett fantastiskt äventyr. Men det här är en utmaning nog och också oss inte övermäktig utan möjlig.
Vi ska spela mot AZ Alkmaar nu på torsdag. Och jag har varit tittat på dem och de är ett riktigt bra lag med en offensiv tydlig idé framförallt. Jag kan bara säga, du behöver inte svara på det här, men jag tror att Pontus Wernbloom kommer köra över er. Ja, det är en duktig spelare, helt klart. Jag tänkte på det, Blåvitt, det är ju klart nu att man får nya tränare till nästa säsong och den som det ryktas mest om är ju Micke Stare, din gamla kompis. Hur är han som person och som tränare och hur tror du han skulle kunna fixa det och komma till Blåvitt? Det är ju ändå lite kontroversiellt så. Han är en riktigt bra tränare. Jag tror att får man hit honom så kanske man får den allra bästa. Jag tror att han också klarar av att vricka tungan rätt för att det är lätt att i och med att det finns otroligt mycket känslor med i bilden här med IFK Göteborg och AIK så räcker det med att man säger ett litet ordfel vid ett tillfälle där man kanske är glad och lycklig och solen skiner och man är på väg hem och så ringer telefonen så säger man fel sak och så är det svårt att reparera det. Så att det är någonting som är jätteviktigt för honom. Samtidigt så får inte det gå ut över att det tar för mycket energi ifrån honom att vricka tungan rätt så han glömmer det som är viktigt att träna laget och förbereda sig. Men det är där han är som bäst. Ja, någon som brukar vricka tungan rätt är ju du som sagt. Men jag måste fråga dig avslutningsvis här nu då, om du har sett några vackra människor här idag. Ja, det måste jag säga. Jag såg det var en väldigt fin tjej som gick förbi här. Absolut. Men det finns vackra killar också, så är det. Tack, det var det jag ville höra. Ja, tack så mycket. Bara ben på Glennis igen. Välkommen. Ja, Daniel Andersson, Malmös kapten. Hur nöjd är du med 0-0 här på Gamla Ullevi, så som matchen utvecklar sig? Ja, vi hade ju rejält med chanser tyckte jag, så att chanser för att vinna matchen. Sen var det en ganska jämn match i övrigt, men chansmässigt tycker jag att vi har ett stort övertag. Jag tänkte på det, du som är väldigt rutinerad, varit med länge. Vad gör du som ledare på plan nu när ni går ut i Europaspel som kanske är lite mer ovant för många av de andra här? Alltså det är ju bara att man snackar med killarna och gör om de prestationerna vi har gjort. Vi gjorde en dålig halvlek ner i Zagreb som vi fick betala dyrt för. Så det är det man inte ska göra, gör de här misstagen. För att ute i Europa så är de snäppet vassare. Och då utnyttjar de det på ett annat vis. Så att det gäller att slappna av och ha roligt och få misstag. Matchen här idag då för 8,3 mot Blåvitt. Känner man att det är liksom de två storklubbarna som möts? Betyder det någonting extra? För mig betyder det väldigt mycket. Liksom uppvuxen i Malmö FF-familjen. Så Göteborg är alltid något speciellt att möta. Sen vet jag inte hur de andra killarna känner. Men för mig är det alltid stort att möta Göteborg. Du, jag tänkte på det sist nu då. Jag måste ju ändå ta upp det här. Du har ju fått ett namn som är sidledsdanne. Alltså jag kan tycka det är lite orättvist ibland så. För du har ändå varit med och gjort bra insatser för landslaget och sådär. Men hur ser du själv på det namnet? Alltså det har nästan försvunnit va. Sen är det dyker upp lite då och då bland bortasupportare eller en ung reporter som vill vara lite rolig. Så kan det dyka upp va. Annars så har jag nästan tvättat bort dig. Okej, men du, innan vi avslutar nu så ska jag ge dig ett litet tips då. Om du vill slippa det här namnet så kan du faktiskt spela bollen framåt någon gång också. Okej, jag gör inte det eller? Ja, men jag bara någon gång då, någon gång per match eller någon gång per säsong och sådär. Det är bra, tack. Tack.